en gång en liten katt. Och den här katten, den bodde på månen med massa andra katter. Och de hade månfest. Alla katterna. Vad läser du någonting egentligen? Jag läser en jättebra bok jag hittade. Men alltså, okej, du tittar ju inte ens ner i boken medan du läser. Men det är ju för att jag kan den så bra. Alltså, får jag se då? Får jag titta? Nej. Jag tycker att det ser ut som att du inte läser i boken på riktigt faktiskt, tycker jag. Vad tror ni? Tror ni att hon läser på riktigt i boken? Nej, jag vet inte. Men du, alla de här barnen som är här, vi skulle kunna fråga dem om det här som vi pratade om innan, du vet, det här språkbråket. Nej, inte ett till språkbråk. Jo. De här är alltid språkbråk på fråga. Men alltså, språkbråk, det betyder ju inte att vi är osams. Vi tycker fortfarande om varandra, vi är bra kompisar så, men vi är inte överens om hur det ska vara. Precis. Nej. För att jag har lärt mig en grej. Jag har lärt mig att ett ord som jag kan, det stavas så här. Först så. Luk. Och a. Och t. Och t. Då blir det ju katt. Eller hur? Nej. Katt. Vad tycker ni att det blir? Vad blir det? Katt. Alltså, katt. Men nu kan det bli katt? Det står ju katt här. Vadå? Nej, jag förstår inte. Alltså, jag tycker som dem att det blir katt. Jag skulle säga miau mackapär. Va? Alltså, hur får du det till det? Du är inte... Nu får du faktiskt siffra det. Så här är det. Alltså, om jag hade skrivit K-A-T, ett T, bara ett T. Då hade det varit ett så här långt A. Ka. Och sen om man lägger på ett till, då blir det kort. Katt. Då har vi katt. Och sen katt. Så är det. Ja, jag fattar. Tror ni också att det är så? Ja. Ni tror det? Jag tror att jag förstår. Om jag då gör typ så här, då blir det ju här. Blir det ju rat. Bra. Och rätt. Bra. Det är samma fast andra. Jag fattar. Men då, om jag då skriver. Vad är det? Det där är ingenting. Det är bara en massa krummelurer. Ja. Men om jag skriver så här då. Så skriver jag så här. Det här kommer ni kunna läsa. Vad står det nu? Dag. Så om man gör en till. Så är det här två likadana. Om man gör en till likadan. Vad händer då? Dag. Precis, så blir det bra. Dag om man håller för den. Och dag. Men då förstår jag. Ja, jag som mag och mag. Sag och sag. Fast lag och lag. Och alltså, ja, fast lag och lag finns ju. Men mag och mag och sag och sag, det finns ju inte. Det betyder ju ingenting. Jo, nu blev jag mag på dig. Va? Nu blir jag lite mag istället. Men vadå? Det kan du inte säga. Du kan inte bara hitta på en massa egna ord. Det går inte. Fast jag hittar inte bara på. För mig betyder det så. Jag säger allt på mitt eget sätt. Vem kan bestämma vad som är rätt eller fel? Om jag säger allt med egna ord. Om vi låtsas att jag ser en katt och säger där. Har vi en miau-mackapär? Ja, ni förstår ju precis vad jag menar då. Och långt där uppe i himmelen, där ser jag en lysboll så stor och rund. Och när mörkret sänker sig om kvällen, sprider den ljus på sina ställen. Men säger allting blir rätt med andra ord. Jag säger det med egna ord. För jag säger allt på mitt eget sätt. Inget blir fel och allting blir rätt med andra ord. Jag säger det med egna ord. Vi hade min favoritlektion.
situation då man fick välja vad man ska skriva om. Jag hittade en fin, fin bok om ormar och jag valde snork. Och fröken sa, läs om ert ämne, men skriv sen om det med egna ord. Och jag förstod ju precis vad hon menade. Då blev det snirkliga snokar och hoppelitokar och massa med möss och klonkeliklöss och fritti fratti floppo och pritti pratti ploppo. Snorsnekt slutas lark och slug, för mina ord är fina ord. För jag säger allt på mitt eget sätt och inget blir fel och allting blir rätt. Med andra ord, jag säger det med egna ord. För jag säger allt på mitt eget sätt, inget blir fel och allting blir rätt. Med andra ord, jag säger det med egna ord. För jag säger allt på mitt eget sätt och inget blir fel och allting blir rätt. Det blir liksom inte fel då. Nej, det kan inte bli det. Det är jättebra. Men jag kom på en grej. Vadå? Vi har inte hälsat. Vi har inte hälsat. Hej, Kim. Hej, Kim. Kim. Nej, nej, jag menar inte så. Jag menar vi har inte hälsat på barnen. Vi känner ju barnen. Vi ska hälsa på barnen. Ja, just det. Hej. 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 Kim. Hej, Klara. Trevligt kalla på honom. Hej. Kim. Hej. Hej. Kim heter jag. Men hörni. Ja. Alltså de här är lite för många för att jag ska kunna hälsa på alla och typ komma ihåg vad de heter. Ja, jaha. Det här fungerar alltså, det är inte. Svårt. Det är svårt. Jag vet. Hittat på något bättre. Jag vet, jag har hittat på en grej redan. Då säger vi på samma gång, såklart. Alla okay. På samma gång. Ett, två, tre. Klara! Men ni måste också vara med. Kom igen. Okay. Gör en gång. Ett, två, tre. Klara! Alltså jag hör bara mitt eget namn. Jag hörde ingenting. Och så ekar det bättre. Vi måste komma på något bättre. Du börjar låta. Men något annat. Jag vet, så här då. Jag heter ju Kim. Och i mitt namn, där finns det en stavelse. Och då kan jag klappa så här en gång. Kim. Och då, om alla som har ett namn med en stavelse säger samtidigt som mig. Då kan vi höra. Typ om man heter Nils, eller Bo, eller Li, eller My. Eller ett annat namn med en stavelse. Per. Om det finns någon. Per. Ska vi prova? Se om det finns någon. Okej? Okay. Kim. Var det bara jag? Okej, okay, hej Kim. Hej Kim. Vi har väl en där? Lo. Men han är så liten, han pratar inte. Nej. Men, eller så kanske man heter som jag. Jag har ett tvåklappsnamn. Jag heter Klara. Klara. Och det kanske finns många av er som har två klappar i ert namn. Man kanske heter Ruben. Eller Peggy. Eller Erik. Eller Erik. Eller Leila. Eller Jonas. Eller Ville. Kanske. Så om alla som har tvåklappsnamn klappar och säger sitt namn tillsammans med mig. Är ni med? Är ni med då? Ni hade tvåklappsnamn. Är ni med och klappar? Klara. En gång till. Ja, en gång till. Högre. Bra. Hej. Det var ju några stycken. Hela tre. Ja, om man inte heter ett namn med en klapp och inte heter ett med två. Vad kommer sen då? Heter det ett namn med tre klappar? Som jag. Jag heter Miranda. Det blir ju Miranda. Det kan ju vara till exempel om man heter Anneli. Gabriel. Eller Sofia. Eller det kan, de kan liksom betonas lite olika. Men så länge det är tre klappar, då får man klappa med nu. Är det någon som kommer med? Med? Och Miranda. Vi tar en gång till. Vi tittar på alla sen. Åh, bra! Hey. Då har vi hälsat. Är det någon som inte har fått klappa nu? Det kan ju hända att man heter ett ännu längre namn. Jättelångt namn kan man heta. Jag heter Isabella. Isabella. Men då klappar vi en gång för alla de som heter med minst fyra stavelser. Kan man det är Isabella i fyra. Fyra. Isabella. Så. Då har vi hälsat. Vad kul! Ja, nu känns det bra. Nu känns det bra. Men vad ska vi göra nu då?
Jag vill leka en lek. Ja, men det låter som ett jättebra förslag. Och då tycker jag, du brukar ha så bra lekförslag. Kan inte du komma på en lek som vi kan leka? Jo, jag har en lek. Är det sant? Den är så här, att om jag berättar en saga så ska ni gissa vad jag ska säga. Får man gissa på vad man vill? Ja, vad spännande. Det får man. Nu börjar sagan. Alla får gissa. Det var en gång ett litet hus. Och i det huset så bodde en liten... En katt! Mus. En mus. En mus var det ju. Hörde ju att det var. Vadå? Det kan väl vara en katt? Nej, men sluta. Vi fortsätter. Den lilla musen var ute och sprang varenda natt och blev jagad av en stor hemsk hund! Katt! Du har ju förstått att det är katt. Men vadå, nyss var det inte katt och nu var det katt. Kan ni den här sagan redan, har ni kommit överens om innan vad ni ska säga? Ni kan ju inte den. Ni visste ändå. Varför visste ni det? Precis, hon rimmade. Fast... Ja, också. Men alltså, vad är rim? Ska jag förklara? Ja, jag vet inte vad det är. Så här är det. Rim. Det är när ord låter likadant på slutet. Som till exempel mus och hus. Eller katt och natt. Katt, natt. Ja, fast nu gjorde ju alla ljud, men du måste lyssna bara på slutet. Natt. Katt. Okej, men då tror jag fattar. Har du några fler exempel? På med jackan, på med skor. Kom nu syster, kom nu. Kan det vara där? Bror. Precis. Vill ni följa med innan och söka upp en hemlig skatt? Vi kan ju rimma på katt också. En hemlighet som ingen vet. Någonstans i månens glans. Ut i natten vi nu går. Trippar på små lätta tår. Och titta vilken vacker syn. Månen lyser högt i skyn. En hemlighet som ingen vet. Någonstans i månens glans. Och det börjar att bli kallt. Och vi har letat över. Bravo! Inte hittat någon skatt. Men vi får leta nästa natt. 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 Alltså jag fattar. Jag fattar också. Natt och hatt. Rimt. Det är bra. Singla. Vingla. Mingla. Singla. Pingla. Ringla. Jättevingla. Singla, mingla, vingla, vingla. Ringla. Och baka. Kaka. Pannkaka. Pannkaka. Alla de där ordet. Vulkan. Pannkaka. Tulpan. Lyftkran. Vulkan. Nu får det vara nog. Nu har det rimmat lite mycket. Pannkaka. Pannkaka. Vad gör du, Kim? Alltså, det här ordet, jag tycker det är inte helt lätt. Vadå pannkaka? Pannkaka. Liksom, hur ska man säga? Alltså, jag tänker så här. Pannkaka. Pannkaka. Om jag provar så här. Pannkaka. Pannkaka. Hur låter det? Pannkaka. Det blir jättekonstigt. Nej. Om jag provar så här då. Pannkaka. Pannkaka. Det är lite så skevt. Nej. Eller så kan det inte vara. Tänker du? Ja! Gud, alltså, vilken bra idé. Vi provar. Pannkaka. Det funkar ju. Det var jättebra. Kan ni vara med och göra också? Ja, kan ni ställa er upp och göra pannkakeklappen? Så här. Pannkaka.
pannkaka, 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 pannkaka. Alltså det svänger. Kan de vuxna också? Ja, klappa pannkaka. Kaka, pannkaka. Bra. Kaka, pannkaka, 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 pannkaka. Men vänta. Ja? Alltså om man ska göra pannkakor, då måste man ju först göra en smet. Och för att man ska kunna göra en smet, då måste man ha i ägg. Ja, just det. Då tycker jag vi gör så här. Vi ska, mjölk också. Då tycker jag vi ska klappa, knäcka äggklappen. Det gör man så man tar höger handen tar man ett ägg som är så här runt och fint. Så knäcker man det mot vänster handen så låter det lite så smetigt. Knäcka ägg. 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 Just det. Och hörni, vi måste ju vispa den här smeten så att den blir riktigt vispig. Vispa, vispa. Så här. Vispa, vispa. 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 Bra! Då har vi allt vi behöver för att göra en egen pannkaksorkester. Ja! Eller hur? Så att då, om ni som är här i den här raden klappar pannkaksklappet med mig. Och ni som är någonstans här i mitten, ni får göra kanske lite på känsla så här. Ni knäcker ägg med mig. Du är med mig! Och så tar vi att vi här, vi vispar smeten. Ja, okej. Vi börjar pannkakorna, okej? Pannkaka, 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 snyggt när man inte hade ord. Jag tyckte det var snyggt på slutet där. Alltså jag tror inte att man behöver ha ord för att så här, visa vad man menar. Va? Jag tänker att det kanske går om man bara har ljud. Kolla här. Så här. Om ni kan förstå hur jag känner mig. Fast det var inte så att du bara använde ljud. För att du visade ju liksom hela tiden med hela så här. Alltså, du menar att jag använder mitt kroppsspråk? Ja, precis. Kroppsspråk. Okej då. Smart. För så här, jag kan få er att förstå vad jag menar utan att använda varken ord eller ljud. Nej. Hur ska det gå till? Nej. Va? Du tror inte mig? Nej. Ska jag bevisa? Du kanske kan förstå. Nu kommer det. Är ni alla beredda? Nu kommer det. Jag blev trött. Precis, jag är trött. Och det var inte det endaste ljud. Häftigt. Men om vi tre skulle vara riktigt arga, hur skulle vi se ut då? Hur skulle ni se ut om ni var arga? Hur ser ni ut då? Ja. Gud, nej, vad arga de blev. Det här var inte bra. Hur kan det vara ifall att ni visar vilka känslor ni vill? Man kan vara glad. Hungrig. Och hungrig. Ledsen. Få se lite känslor. Så kan vi gissa. Ja, ska gissa. Visa någon känsla. Så, om ni vill så kan ni visa vad ni är. Är du lite trött? Mm. Är du lite, du undrar någonting. Vad är du då? Ledsen. Är du kissnödig? Du är arg. Har du någon känsla? Du är glad. Liksom man kan vara arg och ledsen. Sömnig. Du är koncentrerad. Den är jättebra. Alltså, vad bra hon ni kommer på. Hörrni, hur skulle det vara
om jag gjorde så här. Om jag gjorde så här. Vänta. Jag är så himla pigg. Jag är jättepigg. Nej. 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 Jag går inte. Kolla. Jag är jättetrött. Jag är trött. Nej. Jag vill bara sova. Jag hatar att dansa. Jag tycker inte om att dansa. Det blir fel. Jag älskar att dansa. Det är fel. Det är inte roligt när det blir fel. Det är liksom tvärtom. Jag tycker inte om dig. Jag tycker inte om dig. Du är min sämsta kompis i hela världen. Hörde ni? Man kanske kan visa känslor i alla fall. Med tonen. Kanske. Vill ni prova? Ni ställer er upp igen. Och så lyssnar ni på ljudet. Och så rör ni er när ni hör ljudet. Ni kan blunda med det. Alltså vad fint det var, vad mysigt det var att titta på det, var jätteskönt. Det kändes som att jag hade inte varit med om. Vad gör hon? Hon vill mig någonting tror jag. Alltså man behövde ju inga ord. Hon vill säga något till dig. Alltså hon vill mig någonting, ja, eller hur? Det är inte bara jag som är konstig, hon vill mig något. Eller? Jag tror att det går utan ord. Kom igen då. Men jag förstår inte. Förklara. Jag försökte bara säga att jag tyckte du spelade så fint på klockspelet, Miranda. Ja. Du såg inte det? Nej, det gick faktiskt inte att se överhuvudtaget. Förstod ni det? Okay. Men det ni förstod. Ni kanske förstår det här också om jag visar till dig. Testa. Gärna. Att hon vill höra? Ja, vad kan det vara mer? Har du lång nacke? Du har stått nej, jag vill ju säga att jag tycker att du är så himla glad och rolig och pigg och kul lekkompis. Såg ni inte det? Alltså det syntes faktiskt inte alls. Du inte? Så här är det. Alltså jag tror att man kan visa vissa saker med kroppsspråket, men vissa saker måste man faktiskt ha ord för att kunna säga och sådär. Tror du verkligen det? Jag tror faktiskt att det är så. Okej. Man kanske behöver det, men ord och så, men måste man behöva? Men det är väl bra att kunna läsa och skriva. Det är väl jätteroligt. Är det det? Måste man kunna läsa? Du håller på att lära dig. Tycker du att det är roligt? Va? Men jag tycker jag klarar mig ganska bra. Jag kan ju prata. Fast jag menar, om du vill någonting. Det kan ju vara kul med någon som är långt bort att man kan skriva brev till dem. Men då ringer jag. Men om de inte svarar, då vill du skicka ett sms. Då måste du kunna skriva och läsa. Och så här. Ifall man tänker jättemånga smarta tankar. Om de är i ett annat land, precis. Men då kan man ringa, fast man kan smsa också. Det är jättebra att kunna båda. Skriva brev kanske. Skriva brev. Och sen är det så här, om man tänker smarta saker så finns det en viss risk att man glömmer bort dem. Men då kan man skriva ner dem. Då kan man komma ihåg alla smarta saker. Det är därför du kan så mycket, Miranda. Precis, jag har skrivit ner hur mycket som helst. Och sen är det så här, andra smarta saker, då skriver de ner. Och så skriver de det i massa böcker. Ser du hur mycket böcker det finns? Hur många som helst. Står så många smarta saker i dem, det är jättebra. Ja, då slipper man alltid huvudet själv. Ja. Oh, men det kan ju vara rätt smart grej. Det kan ju vara rätt smart. Men jag vet en grej. Jag skulle jättegärna vilja höra den där sagan som du läste förut, Klara. På riktigt. Kan du läsa den för oss? Det kan jag. Jag kan läsa sagan. Ska jag läsa sagan? Det blir sagostund. Är ni beredda? Jag vill veta hur den går på riktigt. Det var en gång en liten, liten flicka som bodde med sin pappa i ett hus vid skogens rand.
De var mycket fattiga. Men de hade varandra, så de var lyckliga ändå. Men så en dag blev flickans pappa väldigt sjuk. Och flickan visste inte vad hon skulle göra. Hon var alldeles förtvivlad. Men så en morgon så gick hon ut utanför huset. Och i skogsbrynet så var det en fågel som sjöng alldeles fantastiskt vackert. Och flickan, hon förstod att det där måste vara en alldeles särskild fågel. Så när den flög vidare in i skogen, då var hon bara tvungen att följa efter. Så hon följde fågeln genom dalar och över berg, och det tog liksom hela natten och hela dagen. Det tog lång, lång tid. Till slut kom hon fram till en alldeles särskild dal där det fanns ett träd. Fågeln, han satte sig direkt i trädet. Och trädet, det såg flickan, det var fullt av små guldäpplen. Så hon plockade hela kjolen full och så sprang hon hem, och det tog ju hela natten och hela dagen och igen. Så kom hon hem till sin pappa och visade honom guldäpplen, och han blev så lycklig. De sålde dem på marknaden och fick jättemycket pengar, så då hade de råd att köpa medicin. Och pappan blev frisk. Och sen levde de lyckliga i alla sina dagar i det lilla huset vid skogens rand. Snipp, snapp, snut, så var sagan slut. Åh, vilken bra saga. Mm. Och så, det blev, när du läser så blir det verkligen så massa bilder. Det blir inte bara massa ord. Det blev en saga. Så det här trixet när man läser, det är att man måste liksom, man måste få lite flyt i det för att det ska funka. Ja, för när jag läser blir det bara massa bokstäver som inte ens blir bokstäver. Det blir bara massa krumelurer. Men när du läser blev det bra. Mm. Alltså krumelurerna måste bli bokstäver, och sen måste bokstäverna bli hela meningar, och så måste bara flyta på. Så att man liksom kan känna att man säger det man menar och menar det man säger. Bra sätt. Jag säger vad jag menar. Och jag säger faktiskt vad jag menar. Det är bra. Jag sjunger vad jag menar. Jag menar vad jag säger. Jag sjunger vad jag menar. Jag menar vad jag säger. Jag sjunger vad jag menar. Jag menar vad jag säger. Jag sjunger vad jag menar. Jag menar vad jag säger. Vi sjunger vad vi menar. Vi menar vad vi säger. Låt ord visa mening. Låt ord visa mening. Vi sjunger vad vi menar. Vi menar vad vi säger. Låt ord visa mening. Låt ord visa mening. Vi sjunger vad vi menar. Vi menar vad vi säger. Låt ord visa mening. Låt ord visa mening. Vilken snabb sång.
tycker jag var svårt. Ja, till slut blev det för jobbigt. Vi började bli trötta. Ja, de sover och vilar lite. Jag tror att det är så här... Nej, hon kunde inte uppskjuta. Det blev snabbt. Men jag tror att det är så mycket som man behöver tänka på när man ska läsa och skriva och prata. Det är liksom kroppsspråk, det är liksom hur man klappar och betonar. Det är att man ska läsa rätt och säga rätt. Så det är så himla mycket man behöver tänka på, tänker jag. Tänker ni så? Eller är det bara lätt, liksom? Ja, jag vet inte. Men i alla fall så undrar jag ibland, hur förstår man varandra egentligen? Hur kommer det sig att vi förstår när någon frågar hur man mår? Städa lite. Hur mår du? Bra. Hur mår du? Sådär. Hur mår du nu då? Nu mår jag bra. Hur mår ni? Det låter olika var gång som en annan sång. Om tonen går högt upp eller långt ner. Det är språkets melodi, språkets melodi, språkets melodi. Språkets melodi, språkets melodi, språkets melodi. Om jag kommer till ett annat land där jag inte kan språkets melodi så väldigt bra. Och så skulle jag säga, tack så mycket för maten, den var väldigt god. Då kan det bli ganska svårt att förstå vad jag menar då. Men hur, eller? Säger man då? Hur säger man? Tack för maten, den var god. Maten, den var god. Tack så mycket för maten, den var väldigt god. Hur kan man säga? Tack för maten, den var god. Tack. Då säger ni så. Det är fint att säga så. Men tack för att ni kom hit. Ja, och tack för oss. Och tack för oss. Och tack för er. Tack för idag. Det är språkets melodi. Språkets melodi. Språkets melodi. Språkets melodi. Språkets melodi. Språkets melodi. Idag. Tack för oss. Låt ord visa mening.